Den medeltida föregångaren till dagens kyrka revs i mitten av 1800-talet, främst på grund av att man behövde större kyrka för den då växande församlingen men också för att den gamla kyrkan ansågs fallfärdig och inte värda tröst upp. Den föregående kyrkan låg ett stycke väster om den nuvarande kyrkplatsen men när man rev kyrkan behöll man den gamla kyrkogården som begravningsplats. Ett fristående gravkor som 1764 uppfördes för kyrkoherden Nikolaus Grönqvist står dock kvar på sin ursprungliga plats. Sten från den gamla kyrkogårdsmuren användes för övrigt till att omgärda den nya kyrkan. Placeringen av den nya kyrkan var långt ifrån självklar. Biskopen ansåg att endast två platser kunde komma i fråga. Den ena var belägen öster om gamla kyrkan på prästgårdens jord, den andra i Änghult på en höjd till höger om Stora landsvägen. Den sistnämnda platsen låg ungefär mitt i socknen. Men det som främst talade mot att lägga den nya kyrkan i Änghult var, ansåg biskopen, att den var alltför närbelägen till Lenhovda gästgivargård, där öppen krog hölls och flera oegentligheter i synnerhet på söndagseftermiddagarna lär äga rum skrev biskopen. Då församlingen inte kunde enas om någon någondera platsen beslöt man hos konungens befallningshavare att försöka få gästgiveriet flyttat från Lenhovda till nöbelhetsvästergård. Västergård. Gästgivaren ingav emellertid snabbt en protest till landshövdingen och fick också tillstånd att fortsätta sin rörelse i Lenhovda. Till slut enades församlingen om att den nya kyrkan skulle byggas i Harjahagen öster om den gamla kyrkplatsen. Stenkyrkan i nyklassicistisk stil uppfördes 1839-43 efter ritningar av Carl Gustaf Blom Carlsson som var arkitekt vid Överintendentsämbetet i Stockholm. Han hade redan 1833 uppgjort ett förslag till en betydligt större treskeppig byggnad avsedd att rymma över 1000 personer. Beslut om nybygge hade tagits 1827 och förnyats 1831 vid sammanträde med biskop Esaias Tegnér. Som byggmästare omtalas häradsmuraren Jonas Malmberg. Kyrkan togs i bruk adventssöndagen 1843, men invigdes först tre år senare, 1846 av Tegnérs efterträdare, biskop Kristoffer Isak Hörlin. Om tornuret uppger stämmoprotokollet i november 1842 att församlingen då träffat överenskommelse med Peter Håkansson i Eke att han ska förfärdiga och med tillhjälp av nödiga dagsverken den församlingen tillsläpper uppsätta ett tornur med slagverk, som visar på alla fyra sidorna av tornet och uppdrages var åttonde dag för en betingad summa av 200 riksdaler, vilket till honom utbetalas så snart urverket blivit behörligen uppsatt. Enligt stämmoprotokollet skulle urverket vara färdigt den 1 oktober 1843 och betalas med hjälp av insamlade medel bland församlingens ungdom. Arkitekten Blom Karlsson gjorde ritningarna till altarprydnad, predikstol, läktare och orgelfasad. Inredningen blev dock något förenklad i detaljerna i förhållande till ritningarna. Ursprungligen bestod altarprydnaden av ett större fältkors kors med törnkrans. Det stora altarkorset har senare utbytts mot den gamla kyrkans altaruppsats från 1748 skapad av Peter Segervall, som var son till stiftsbildhuggaren Sven Segervall. Predikstolen med tillhörande ljudtak och trappa utför utförd 1845 av snickaren Sven Nilsson i Hermanstorp, Nöbbele. Den försilverade predikstolsduvan som hänger under judetaket har tillhört den gamla kyrkans predikstol och är utförd 1745 av Sven Segevall i Växjö. På ambon finns ett gammalt inglasat broderi, ett broderat bokbräde från 1846 med tre kvinnor symboliserande kärleken, tron och hoppet. På södra väggen hänger ett medeltida triumfkrucifix av romansk typ ett inhemskt arbete från omkring år 1200 med en Kristusbild i lövträ. Den ursprungliga kronan har senare ersatts med en törnekrans. Dopfunten av röd öländsk kalksten skänktes till den gamla kyrkan 1658 på dopfuntens kuppa finner vi överste Håkan Nilsson Skyttes och hans hustru Elisabeth Oliveblads initialer och vapen. Överste Skytte skänkte även ett dopfat av mässing som han hemfört som krigsbyte från Skåne och som är ett tyskt arbete från 1500-talet. Fatet rövades från Strövelstorps kyrka Dit skänkt hade skänkts år 1637 av Edel Grubbe, vars initialer och vapen pryder fatet tillsammans med initialerna och vapensköldarna till Nils Krabbe, Berete Skares och Iver Krabbe. Dopfatet var utställt på världsutställningen i Paris 1867. En kopia av mässingsfatet, utfört av ciselören Jakob Engman skänktes 1926 till Strövelstorps kyrka i Skåne av godsägare Fredrik Wilhelm von Geier, gift med Irma von Hallwyl som båda var bosatta på Vegeholm utanför Ängelholm. I vapenhuset finns även en medeltida dopfunt av sandsten. Stånduret stod ursprungligen i den gamla kyrkan. Urverket inköptes 1824 för 13 riksdaler och 16 banko och placerades i ett fodral som utfördes av kyrkvärden Anders Nilsson i Änghult. Det nuvarande fodralet utfördes 1847 av snickaren Sandberg för den nya kyrkan. Fyra ljuskronor av glas kommer från Orrefors glasbruk och är designade av Sven Palmqvist. En kororgel byggdes 1983 av Walter Tyr. Kyrkans ursprungliga huvudorgel byggdes av Johan Magnusson i Näscha. Det nuvarande orgelverket är byggt 1964 av Nils Hammarberg och ersatte då en orgel från 1926 av Olof Hammarberg i Göteborg. Fasaden är från den ursprungliga Magnusson-orgen och är ritad av Carl Gustav Blom Karlsson.